Hejsan! Nu tänkte vi skuta och titta lite på hur det går till när vi tröskar. Hur en skördetröska funkar. Jag kommer att visa och berätta lite här först. Och sen ska vi ta en tur med tröskan som snurrar runt här på skiften någonstans. Men jag berättar lite först, för jag kommer att bullra så mycket när vi kommer upp på tröskan, så då kommer ni inte att höra någonting vad jag säger. Och det vi tröskar idag är korn. Vi har odlat två CS-slag egentligen, korn och havre. Och alla grödor som man skördar frön av, korn, havre, vete, råg, ryps, ärter och så vidare, de använder man skördetröska till. Och nu ska jag berätta hur den funkar. Här har vi nu då alltså en kornåker. Vi sådde den i våras. Och korn är ett sånt här sädesslag som har ganska långa borst, som ni sedan känner inne på det. Och det som skördetröskan gör när den kör förbi är att den klipper av den här plantan ända ner vid roten. Klipper av några centimeter om man får marken och drar sen in hela strået med kärnor och allting in i själva maskinen. Och där finns det en mekanism som slår lös de här kornen från växten. Det är egentligen de här kärnorna vi vill komma åt. Det är det här som sen ska bli, man får bort den här borsten och kommer åt de här kärnorna som sen kan bli bröd eller gröt eller vad man gör av den. Så man drar in, tröskan drar in hela plantan, klipper av den längs med marken, drar in hela plantan med strå och allting, skiljer ut de här kärnorna. De hamnar sen i en stor tank på tröskan, samlas upp där och halmen åker ut bakom tröskan och blir såna här strängar som ligger här på marken. Här har vi halm som det är bara halm kvar, det är inga kärnor överhuvudtaget. Det här får nu torka någon dag ännu och sen ska vi bala det här och ha det som underlag åt korna sen i vinter, så att det ska få ligga torrt och rent, så strömmar man deras bås med halm. Så kärnorna hamnar i tröskan och blir sen till mat och halmen hamnar på marken och ska sen bli madrasser så att säga åt korna som vi strör deras bås med. Spannmålen till en traktorsläpan som rymmer mera. Och idag, för att det är bra väder och vi har lite bråttom, så tömmer vi faktiskt tröskan i farten. Så den kör vidare hela tiden. Tröskar mera. Här har vi. Och se, den rinner över i vagnen på det här sättet. Orsaken att vi gör så här är då att det går lite fortare än om vi stannar och tömmer tanken. Så vi sparar lite tid på det här sättet.
så här ser resultatet ut då vi har tröskat ett tag. Här är de här kärnorna som jag visade i början. Det ser ut så här. De har skilts från strået och de där borsten har också åkt ut via tröskan. Och nu är det bara kärnorna kvar som ligger på vagnen och väntar på att vi ska köra hem det. Halmen ligger i strängar på marken och väntar på att den ska tas tillvara. Men så det som tröskan egentligen gör är att den skiljer de här kärnorna, kornen, spannmålskärnorna och spannmålskornen från resten av växten. För det här som vi vill ha, för det kan bli till djurfoder och människoföda och annat.